Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna en kalender som jag aldrig öppnat innan och som jag öppnar på eran förfrågan. Det här är alltså från Holland och Barrett. Det här är alltså en brittisk hemsida som skickat till Sverige som har naturlig makeup och hudvård etc. Någonting som ni har frågat om väldigt mycket, så jag tänkte att jag skulle öppna den här. Det är en fruktansvärt stor sådan, och den kommer med först en sån här liten sleeve som jag ska ta bort. Och det är 25 luckor på den här lilla busen, och den har ett värde av 170 pund eller 200 euro. Och den här kostade ungefär 45 pund om inte jag missminner mig. Jag har ingen reklamlänk till den här sidan, men om ni är sugna så finns den givetvis på Holland och Barretts hemsida. Och jag tänker att vi helt enkelt bara börjar öppna den här, det ska bli så himla roligt. Om ni undrar varför jag inte har något smink på mig idag, så är det för att jag har haft en vagel här i mitt öga över helgen. Som tur är så var det över helgen, så att det inte störde direkt några adventskalenderöppningar och så. Och den är, som ni ser, är väldigt röd här, men överlag så är den nästan borta. Men jag tänkte att jag skulle hålla mig borta ifrån smink ytterligare en dag, så kanske den försvinner helt. Men så här ser den ut, den är väldigt väldigt tung och den ser väldigt väldigt fin ut. Jag är jättetaggad på den här kalendern. Jag är också väldigt väldigt varm. Åh, men jag tänker helt enkelt att vi kör igång med den här adventskalenderöppningsvideon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Jag har redan öppnat över 20 stycken adventskalendrar, och det kommer många fler i veckan och många fler de kommande veckorna. Så jag hoppas att ni är taggade på detta. Men vi börjar väl helt enkelt. Det är luckor både på den här sidan och på andra sidan. Så jag kommer få leta lite i vanlig ordning. Jag kommer väl behöva någon typ av pincett. Jag har fortfarande tappat bort min absoluta favorit, men låt oss köra en gång ändå. Som sagt, prenumerera om du inte redan gör det. Här längst ner, ni ser väl inte det, men här längst ner, här så är lucka nummer 1. Och i den så är det, låt oss se vad som är i lucka nummer 1. Där i är det någonting från Sukin, eller Sukin, som är ett australiensiskt natural brand. Och det här är deras Rejuvenating Day Cream. Den är rik på hibiscus, baobab och pure ribose to fight the signs of aging. Och det här är en all för all skin types. Och den är 20 ml, en riktigt bra storlek. Jag har testat lite ifrån det här märket tidigare. Jag har testat bland annat en exfoliering som jag tyckte jättemycket bra om, som är i en mörkgrön flaska. Väldigt, väldigt, väldigt poppis i min bok. Och det här är då från deras Purely Ageless-serie. Skitkul, bra storlek också. Jag råkade se en liten spoiler när jag beställde den här, det kom liksom upp i mejlet. Men jag har lyckats förtränga allting, men jag såg faktiskt att många storlekar är riktigt bra i den här. Så låt oss fortsätta, jag ska se om den är plomberad förresten. Det var den, den luktar ingenting för den är plomberad. Men jättekul med en rolig liten dagkräm. Nu ska vi se, jag tror jag får, för att jag ska kunna se. Åh, det står lite så här också i luckan vad det är för någonting. Restorative night cream nourishes and rejuvenates the skin while you sleep. Jag har lucka nummer 3 här, men jag behöver lucka nummer 2 innan jag kan gå in i lucka nummer 3. Den är på den här sidan. Låt oss köra. Jag har inte öppnat adventskalendern på säkert en dag. Jag är mycket imponerad. Låt oss se, det här är Dead Sea Spa, deras Magic Beauty Balm. Och det är en BB cream, eller en hydrating beauty balm to provide a light tinted skin. Jag är ju inte jättebig fan av det här med tinted produkter i en adventskalender. Jag tycker inte att det hör hemma i en adventskalender, och det brukar jag säga. Men det här är ett beauty balm, så jag antar att den kanske bara jämnar ut huden lite grann. Men är man lite mörkare så kommer man ju säkert att se askig ut väldigt fort. Men det är SPF 15. Inte bästa luckan enligt mig. Vi ska se vad det stod. We blend mud, salt and mineral extract from the depth of the Dead Sea to deeply hydrate, repair och soothe the body and mind. Gud vad spännande, det låter som svart magi hörni. I lucka nummer 3 så är det, ska vi se. Det här är alltså, vad är framsidan? Från märket Evolve Organic Beauty så är det deras Hyaluronic Acid Serum for all skin types. Det här är alltså ett fuktserum i Hyaluronic Acid, och det står att den är vegan friendly och cruelty free, made in small batches to ensure the highest level of freshness. Riktigt bra storlek, den här är 10 ml. Älskar lite större serum, för att det behöver man ändå testa lite grann för att se vad man tycker, men helt klart lovande, och hyaluronic acid älskar jag.
Då antar jag kanske att vi ska gå tillbaka till lucka nummer 4. Nähä. Jo, här. Lucka nummer 4 är någonting stort, hörni. Låt oss ta reda på vad det är för någonting. Oh, en full size. I love me some full sizes. You guys know this. Det här är från märket Naturals Ayumi. Ayumi. Deras turmeric. Oh, jag gillar inte turmeric så mycket. Det är ju curry, eller? Nej, det är ju inte det. Det är, åh, gud, vad heter det? Men ni vet det gula kryddan. Gud, vad heter det? Skitsamma. Det är turmeric och argan oil i alla fall. Och det är argan och mandarin oil, turmeric och papaya extrakt. Oj, den här luktade jättegott. Superfräscht, väldigt väldigt lätt så. I like it. Den där får vi definitivt testa, men det är alltså en full size body wash och det tycker jag är kul. Jag älskar att få body washes. Det vet ni om ni har tittat på de andra. Och här är det också, här fick vi en online kod på 20% off en Ayumi body wash med Ayumi wash på då Holland & Barrett. Och den räcker hela vägen från 1 november 20 till 28 februari 21. Så det var ju roligt att de slängde in som en liten rabattkod, tycker jag. Låt oss gå vidare till lucka nummer 25. I lucka nummer 25 så är det Holland & Barrett, står det här. Ska se, en liten spegel. Holland & Barrett's wooden mirror, perfect for those on the go touch-ups. Det är väl klart att det ska vara lite utfyllnad även i en lite lyxigare kalender. Den är inte jättedyr, det är ungefär 500 lappen. Men perfekt som sagt för alla de som bryr sig väldigt mycket om natural, ekologiskt etc. Så jättekul. Nu ska vi se, lucka nummer 6 har jag här uppe. Och där är det en solid face wash. Och det blir väldigt, väldigt spännande. Face cleanser. Det här är också en online-kod, samma som innan då. Det är Etik BB. Så får man 15% off den här produkten. Och det är alltså en soap-free och den är pH-balanserande. Den är perfekt för normal till torr hud. Jag vill ju gärna inte öppna plomberade produkter, men jag vill gärna se hur den ser ut. Och då står det att, med på lilla sticken här, så står det att den är... Nu ska vi se här, att den är ekologisk också. Spännande, det är som en solid hela vägen in i den här. Så det är en väldigt stor sådan. Luktar jättegott, luktar inte så jättemycket men luktar väldigt fräscht. Låt oss se, det står att den är certifierad palmoljefri. Och den tar bort både makeup och rengör ansiktet. Utan att strippa ens de känsligaste hudtyperna. Jätteroligt, den där är jag jättetaggad på att testa. Alltid väldigt positiv till såna här typer av produkter. Jätteroligt tycker jag att man också får lite rabattcheckar. Jag ska kika, jag ska lägga dem i en hög sen. De går säkert att använda för alla. Var det lucka nummer 6, det var det va? Yes, då kör vi lucka nummer 7. Och i lucka nummer 7 så är det en från Natura Siberica, så är det en hårmask. Det här är en vegansk hårmask som har ros och Siberian pine. Hjälper att reparera och skydda trasigt hår. Gud vad spännande, bra storlek också, eller helt okej storlek på en hårmask. Här står det i alla fall att den ger naturligt och organiskt skönhetsprodukter som är helt tillverkade i Siberia. Gud vad roligt, vegansk, organic, wild harvested till och med. Roligt. Mycket populärt tror jag. Vad var det för lucka där? 7. Då ska vi hitta nummer 8. Där är 9 i alla fall. Här är lucka nummer 8. Och där ser det också ut att vara någonting bra. Från ett av mina absoluta favoritmärken, Veleda, så har vi fått deras Recuperating Bath Milk. Och det är soothing och relaxing. Det gör att både musklerna och torra lemmar blir relaxed. Låt oss se storleken. Älskar Veleda. Jag tror inte att jag har testat några av deras badprodukter innan. Jag har testat en hel del kroppskrämer och ansiktsprodukter. Men inte någonting sånt här. Gud vad roligt. Som sagt, Veleda är ett jätte härligt märke tycker jag. Bara för att någonting, även om jag inte är så big på hela naturlig greenwashing-trenderna, så kan jag fortfarande uppskatta bra produkter. Och Veleda har jättemånga jättebra produkter.
Här borta har vi också en storlek som ser väldigt stor ut. Hittills så är storlekarna väldigt bra. Kanske en av de bästa hittills. Och där i är det en tand, vad heter det? En, alltså det är tandkräm. Det är toothpaste. Men det är i alla fall en full size och det är då från märket Ecodenta. Som är en super och natural oral care. Den har coconut tea oil. Den gör tänderna vita. Och gör andedräkten fräsch. Etc. Och den är fluoride free. Det antar jag är fluoride. Kan det vara fluor? Det kan det kanske vara. Spännande. Ecocert. Fullstorlek. Den här måste jag testa. Så där blir jag lite sugen på hörni. Gud vad roligt. Så mycket full size. Så mycket bra storlekar. Så himla värt. Stod det någonting roligt på den här? Det var samma som jag läste där borta. Det var alltså lucka nummer 9. Här är lucka nummer 10. Och i lucka nummer 10 så är det en Replenishing Gel Moisturizer ifrån märket Dr. Organic. Och det är en vitamin C-kräm står det. I full size också, glasflaska, Replenishing Gel Moisturizer. Den har guava fruit extract, vitamin C, aloe vera, leaf juice, shea butter, älskar shea, coconut, coca seed butter och betain. Gud vad roligt. Ser ut som ett brittiskt märke på kartongen. Den är alltså bioaktiv, organically certified och natural extracts. Full size. Så himla kul. Vi har fått så stora produkter hittills i den här. Jag anade ju det då efter det jag såg, men över förväntan. Här är också en jättestor lucka hela vägen ner. Jag vet att ni inte ser så mycket av kalendern idag, men it is what it is. Kör vi lucka nummer 11. Och där är det, ett av mina, oj. Undrar om den här skulle vara här. Verkligen, undrar om den här ska vara längre upp. Oj, det här var också en rabattcheck som jag råkade slita i tur. Men vi börjar med produkterna i alla fall. Först är det en Eye Shading Brush ifrån märket So Eco. Som är ett eko-certifierat borstmärke. Jag har testat en hel del penslar från dem tidigare. Jättetrevlig. Åh, vilken trevlig pensel. Stor platt pensel som jag tror är perfekt att använda. Jättekul. Jag vet att de är bambu och de är återvunnet material etc. Ekocertifierat etc. Det är exclusively for Holland and Barrett är den här penseln. Så himla kul med en full size pensel också. Inget jag hade förväntat mig den här. Det låg också som jag inte vet om det var till den luckan eller inte, men det här är Dr. Organic, samma märke då som vi fick den här dagkrämen. Deras Ultra Hydrating Moisture Mask. Och det här är alltså en unik treatment mask med en natural plumping action. Roligt med en liten testiluring. Om man använder koden SOECOBRUSH så savear man 20% på ditt nästa SOECO-grej. Och det är samma där då från 1 november till 28 februari. Oh, I like it. Vilket nummer var det där? Det vet vi inte. Var det 11? Det kan det nog ha varit, eller? Ja, det var 11. Så då är vi halvvägs då i lucka nummer 12. Ska vi se här om vi kan få upp lucka nummer 12 också. I lucka nummer 12. Oh, så är det en licorice lip oil. Och det här är ifrån märket Q plus A, alltså Q&A. Och det här är helt enkelt en läppolja. Mycket roligt. Även i den så är det 10% av Q&A purchase med QA lip oil. Och det ser ut att vara en full size även det. Licorice alltså, ska vi. Mm, luktar jättegott. Älskar lip oils. Det är en av mina favorit nya typ av läppprodukt. Glansigt, återfuktande. Riktigt nice och full size. Men gud. Vad roligt med lite full size. Var det 12 va? Då är vi på nummer 13. Och där i är det en. Nu ska vi se här. Åh, ett hårband. Det här är Holland & Barrett då. Deras wrap around headband. Så det kan man helt enkelt använda för att sätta upp håret. När man tvättar ansiktet eller sminkar sig och så. Såna här använder jag jämt. Det vet ni, jag absolut älskar hårband. Och den här känns som att den är jättebra kvalle, så den får vi givetvis spara och använda. Det var 13 va? 14 har jag här borta. Då ska vi se vad som gömmer sig i lucka nummer 14. Där är det en olja av något slag. Det är ifrån True Skincare, deras
Rehydrating Rosehip och Rosemary Facial Oil om man har yttorr eller torr hud. Gud vad roligt, och där, även där så är det en 15% off med True Oil. Så väldigt mycket rabatter här. Det är alltså True Skincare, Certified Organic Rehydrating Rosehip och Rosemary. Älskar Rosehip, det är nyponros. Och det är en av de oljorna som jag älskar allra mest av alla ansiktsoljor verkligen. Så kul, nu har jag tappat mig igen, var det 14? Jag tror det. 15. I lucka nummer 15 så var det en kod till som jag rev sönder. Då är det en, också en full size, typ allt är full size i den här. Shit. Det här är vitamin C lifting eye cream ifrån Vita Skin. Och den är också 100% vegan, det känns som att typ allt är vegan hittills, jätteroligt. Det är en ögonkräm helt enkelt som är uppe stramande med vitamin C. Vitamin C är ju en riktig dunder ingrediens som jag tror att riktigt många tycker om. Spännande. Det här verkar vara, det står på själva produkten www.hollandberry.com, så det kan ju vara en av deras egna märken kanske. Jag är tyvärr inte insatt nog i natural skincare och makeup, men full size. Don't mind if I do. Och där var det då som sagt 50% off your next Vita Skin purchase med Vita Skin som kod. Gud, vad bra. Lucka nummer 16. Nu ska vi se här. I lucka nummer 16 så står det warning med stora bokstäver. Vi ska se varför den warnar. Ska vi se här. Oj då. Låt oss cleanse. Ja. Det här är ju en av mina favorittyper av produkter. Det här antar jag är från samma märke som jag har använt innan. Nej, det här är Holland & Barrett egna också. Vi ska se om jag kan re ut. Detaljerna så jag kan visa er. Det här är alltså en. Men gud, kom igen. Är det snurra? Ja, så. Så du. Det var så här. Det här är alltså en tops i återanvändningsbart material. Och jag har pratat om såna här flera gånger på min kanal tidigare. När jag var på DC Expo så fick vi testa Non-Swab, tror jag de heter. Och jag har flera såna här som jag absolut älskar. Helt fenomenal grej att använda, och man rengör den bara med varmt vatten och tvål. Galet kul grej att få med. Jag förstår att många som är inne på hela natural grejen och low waste liksom redan har testat en sån här, men har ni inte gjort det så borde ni verkligen göra det, för det är en grym grej. Det var lucka nummer 16. Då borde vi vända den här, och det är 19, 21 och 27. Då är det 17 här nu då. Och i lucka nummer 17 så är det någonting annat stort. Det är en Wamisa Deep Rich Toner. Är det en? Nu ska vi se här. Är det en? Jo, titta. Så här alltså ser den ut. Svinfin. Det ser ut att det är på koreanska eller så på framsidan, eller japanska kanske, förlåt, jag är väldigt dålig på asiatiska språk. Men det här är, ser ut som en K-beauty produkt om jag får upp den någon gång. Jaha, den är plomberad. Lilla älskade vän. Har det här med kalendern slagit över redan? Ja, det har det. Jag får inte upp den. Jag får väl öppna brutalt då. 100% recycled paper står det här. Men så här ser den. Wow, vad vacker flaska. Det är alltså en Organic Flowers Toner, Deep Rich. Och allting står på ett asiatiskt språk som jag tror, och jag ber så mycket om ursäkt om jag har fel, att det kan vara ett koreansk, eller koreanska eller så, eller japanskt. Och det är includes botanical ingredients for soft glowy skin. Så det är alltså en toner som jobbar med att mjuka upp och återfukta huden. Alltså flaskan, det kan ju vara något av det vackraste jag någonsin har sett på riktigt. Helt fantastiskt magisk liten toner. Gud vad roligt. Alltså verkligen genuint så himla roligt. Jag kommer inte ge bort någonting ur den här kanalen. Det går bra nu. Oj, här ser det ut att kanske vara flera saker. Nej, vad gulligt. Oj. Det är ifrån ett märke som heter Etique. Och det är deras mini-shampoo och mini-balsam i en sån här
alltså i kaka. Och det är en pH-balanserande, eller pH-balanserat shampoo och en nourishing conditioner. Och jag älskar tanken på kakor på det här sättet. Jag tycker att det är helt, helt magiskt roligt. Och någonting som jag tror kommer bli mer och mer aktuellt, mer och mer efterfrågat etc. Jag vill bara se hur ena ser ut. Nej. Balsamet luktar i alla fall helt fantastiskt. Och det är ett hjärta. De här måste jag också testa. Gud vad roligt. Undrar hur de här mitt hår skulle må, de här. Så himla roligt. Gud, det här kan mycket väl bli en av vinnarna i år, hörni. Vi har 22, 24 och 25 här. Så vi börjar med 19 som är, och 20, ja, precis. Vi börjar med 19 som är här borta. Och där har vi ifrån märket Urban Veda. Och det är en Rose och Botanics Reviving Renewal Night Cream. Kunde vi inte ha fått en dagkräm till istället? Nattkräm är samma som vi fick i första då. Alla är sjukt bra storlekar. Det här är också 20 ml. Och det är helt enkelt en Sweet Almond och Rosehip Oils som låser in Precious Moisture i huden. Och här har vi också fått en 50% av Urban Veda Night Creams med UV Revive Night heter koden. Jättekul. Gud, kommer jag behålla allting ur den här stackars kalendern. Lucka nummer 20. Men det gör ingenting för jag har ju köpt den. Det är en någonting annat här. Vi ska se. Vissa luckor behöver jag nästan. Det här är en de-stress ball. Som ni förstår är jag en stressad person. Det här är deras Total De-stress Pulse Point Rollerball. Och det här är alltså en slow down, breathe and reclaim your calm. Gud. Åh jävlar vad gott den luktade. Från märket Tisserand Aromaterapi. Inte insatt alls i aromaterapi, men någon av er kanske är. Åh, vad roligt. Det var lucka nummer 20. Där har vi lucka nummer 21. Det var ingenting i lucka 21. Ah. Reishi mask. Var det kanske den här eller? Jo, det var det. Den skulle suttit här. Hårmasken som vi pratade om tidigare. Så då har vi redan pratat om den då. Men där får man en full size till half price off med drop reishi. Så om jag gillar den så får man väl helt enkelt beställa den igen då. I större storlek. Lucka nummer 22. Där är det en Amora Breathe Shower Bomb. Med eukalyptus, rosemary och peppermint. Låt oss se, okej. Det är då som en liten shower bomb här i. Och jag var på Lush idag och de har också shower bombs. Undrar om det här är samma grej då? Ja. Turn on the shower and let the steam build up. Place tablet on base of shower, bath or wet room. Products works best when out of direct flow of water. Best enjoy before or after washing. Spännande. Verkligen. Den här luktar helt fantastisk. Fredrik kommer älska den här doften. Han älskar allting som har med eukalyptus att göra. Då var vi, det är två stycken kvar på den här sidan. Men jag har 23 kvar på den andra sidan. Och i lucka nummer 23 som jag släppt sönder igen. Där är det också en någonting. Micellärvatten kanske. Eller nej, face vinegar. Vad är detta? Släpp ut mig. Det här är från Galinea. Så uttalas det säkert inte. Det här är deras face vinegar. Tones, soothe och brightens med prebiotics och postbiotics. Och jag älskar allting med biotics. Spännande. Och där kan man också få 25% av en full size av den här med Galli Vinegar tror jag man säger. Spännande, jag vet inte riktigt vad tanken är att man ska använda. Okej. Apply to a cotton pad and sweep over your face morning and night after cleansing. Avoid eye contact. Okej. Låt oss se. Sedan har vi då de två sista luckorna. Och det är först 24. Som är våran sista dag givetvis. Men i England och så. Åh, det är full size. I England så firar de 25 dagar. Och därför har vi 25. Det här är från väldigt oklart märke. Det är i alla fall Face, Eyes and Neck Mousse. Och det är med spirulina extrakt och hyaluronic acid. Är det då som en... Åh, jävla vilken snygg burk. Är det då som en... mask eller som en kräm. Ocean waste plastic har de använt.
och Cosmo och Eko. Gud vad spännande. Jätteroligt. Every killing moment counts and now it's time to show our planet some killing love. Gud vad spännande. De har verkligen gjort allting för att hålla ner sitt waist, vilket jag tycker är absolut fantastiskt. Och det ser ut att kunna vara en full size. Och nu går vi till lucka nummer 25 som är den sista. Och i lucka nummer 25, nu ska vi se här, så är det en face scrub. Och det ser ut att vara i full size. Det här är face scrub ifrån Upcircle, som är deras citrus blend. Och det här ser ut att vara en coffee face scrub formulated for dry och dehydrated skin. Den har rosehip, sweet orange och lemon verbena essential oil. Okej, och det är en full size. All around better skincare. Fy fan vad roligt. Shake scrub vigorously, tror jag det uttalas, to mix before applying to damp face in circular motions. Snacka om att inte gå ut, eller snacka om att gå ut med ett bang, hörni. Och där finns det också 10% off och då är det Upcircle citrus. I'm shook. Det här kan vara den mest varierade och mest full size värda kalendern som jag har öppnat hittills. Lätta luckor att öppna, den är hållbart framtagen med kartong och så inuti. Superfin, frakten var fantastisk, priset är trevligt. Så himla bra. Nu i bild i alla fall ska ni få en sammanfattning av allting som är i kalendern om ni har hunnit glömma bort några stycken. Men wow, jag är så himla imponerad utav den här kalendern. Jag hoppas att ni också kommer tycka att den är rolig. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera. Det kommer som sagt flera adventskalendrar i veckan som ni absolut inte vill missa. Ha en jättebra kväll och sen syns vi igen i min nästa video.